Hi guys, we are at a very special place here. I'm just gonna show you some footage. We'll see if you guys can guess where we are. So, some of you guys have probably guessed it. We are at a place where they make charcoal, and I do not know the English term for this behind me here. I put it into Google Translate and it said charcoal stack, but that doesn't seem to be the right word in my opinion. Anyway, this is not too far from our farm. This is about 20 minutes from our farm where they make this charcoal still. Every year they do this and you can visit. And this is the big stack behind me. They're gonna light this very soon, and it's gonna burn for 10 days about, or not burn, but the process is gonna take 10 days. But these little stacks here that you see here and here, they were made by my son and a lot of other students from the school. They took 2 days off of school and they went here, and the old timers taught them for 2 full days how to build these. The kids got their hands dirty. My son came home, he was completely black when he came home, and the kids were able to build this. So I just talked to one of the guys here. He explained it to me, and I want to just show you guys real quick what they explained to me. Men så här ser det ut då. Så utgångsläget när de kommer, då är de här borttagna. Ja. Och då har vi byggt det här, och så golvreglarna. Ja. Så det de får göra, det är att spika på golvet. Och sen lägger vi in de här balkarna under, och då går de in ungefär så där. Ja. Och sen sticker de ut lika mycket. För sen lägger vi på veden, granris för det ska vara tätt. Ja. Och sen lägger vi stupen. Det är ju för att det ska bli ett lufthölje. Och sen har man ju de här, om man tänker sig man skorstenen där, så har man ju 1, 2, 3, 4, 5 ja. Luftdrag. Ja. När vi tänder så har vi fullt spjäll. Ja. Och så börjar det ryka, och då har man ju ved där nere. Ja. Får du stå och tugga 20 minuter, fyller på igen. Ja. Så fyller på igen, och när man har hamnat här uppe, ja, då bakar man igen det. Ja. Och då stänger man de propparna och de propparna. Så bara en... Ja, och då tar man tårtbit för tårtbit sådär. Och så då en där, 2, 3, 4, 5, och den sjätte har du skorstenen. Ja, då går den ut. Men vad anslutar du den då? Ja, det bara sticker ner det. Du bara sticker ner den så. Ända mot golvet så att ja. Säga. Ja, okej. Okay. Då börjar det ju så att... Då blir du kol inifrån. Den ja. Blir varm. Och så går du upp här och så vänder det. Och så går det ner. Ja. Så det här sista är ju det absolut sista som blir kol. I de här rymningarna så kan jag gå in och titta så här. Ja. Och du ser att det glöder där inne. Ja. Och då ser jag ju när det glöder. När det precis... När det har kommit nära här, då vet du att då är det klart här. Då stänger jag den. Mm. Och så öppnar jag nästa. Sen när vi funderade på det här. För skolan har ju alltid kommit hit i alla år. Och då har ju den stora. Den har ju sett ut som de svarta. Mm. Hur kul är det? Ja. Vi har ju sett en plansch. Ja. Hur ska vi göra det här? Och då skulle vi ha ett moment som. Där de ska få göra så mycket som möjligt själva. Ja. Med en viss anledning. Och då sa vi. Vi hugger ner dem 1 meter. Ungefär den här dimensionen. För det kan ju de flesta bära. Ja. Mm. Och det är 3 kubikmeter. Så gör det så att de gör allt, egentligen allt själva. Och sen
stupen då, det är det sista vi gör. Då har vi ju fått från skolan små syltburkar i plast. Mm. Och det orkar de ju bära själva. Så det är ju ett par kubik de har för hand skottat upp. Och så får de komma hit på torsdag nästa vecka. Då river vi ut och så får de med sig en polsäck hem. Och dag två, då går de ner till forskningsbruk. Och då får de smida en spik och gjuta tem. Så då har vi hela kedjan. Så då får man på något sätt en kedja som hänger ihop då. Det här jag har ju bara läst mig till, jag kan inte förklara kemiska processer annat. Men jag brukar jämföra med om man köper en torkad banan, en torkad frukt. Så är ju den är ju värmd, torkad värmd, så att fuktigheten är borttagen, all fukt är borta. Och lägger du den i vatten så flyter den ju bara. Ja, precis. Mm. Samma sak händer ju med veden här, så att den här innehåller väl en 45-50% vatten någonting eller fukt då. Och när du tar bort det, då får man ju bort det cellulosan eller vad det nu är. Ja, precis. Och då blir den ju svart. Och tar du en riktigt kolad bit och lägger i regnet, så kan du ta in och tända den direkt. Då har den alltså kemiskt på något sätt, den har liksom, tar aldrig upp någonting. Och då när du värmer det sen i ärsan då för kol, då får du upp en temperatur på 1300 grader. Och då smälter järnet. Smedjan är ju alltid så mörk. Varför är den det? Ja, då förklarar smeten här. Det är för att man ska kunna se med ögat då att den olika färgnyanserna i temperaturen. Ja, just det. Därför är smedjorna mörka. Alltså, annars vet inte smedjan det. Nej, precis. Så är det. Så det som vi såg där ute nu, det är ju den biten. Och innanför så har vi så mycket stubb. Ja. Och sen har vi så mycket granris. Och sen kommer veden. Mm. När tänder ni dem idag då? Ja, vi är 12 ungefär. Försöker vi tända dem. Ja. Vi tar något dygn lite längre. Och sjunker det hela ihop. Ja, så när om ni kommer nästa vecka då är mindre än hälften kvar. Och då säger man så här, en lyckad kolning, då blir det ungefär 53-55%. Det blir kol. I volym. Är det viktigt att det är färskt eller grönt så att säga? Nej, torrt som möjligt. Men det går att ta torr. Det går att köra. Alltså. Några, den i mitten rakt fram, den är inte särskilt... den har inte legat lufttorkat särskilt länge. Men det är bara att det tar längre tid för att få den koka ut vattnet på det. Så att då blir det några timmar till bara. Den ska ju huggas på, vad är det nu står i boken, i januari. Och så ska man ta bort barken. Och så ska man då stapla dem så det blir lufttorkt men så blir det hård då. Ja, den är 80 kubik den stora. Så då blir det ju, den tar ju en vecka att kolla ner. Ja, jag ska kolla sen. Måste få ta sjuk på! Alex. Och sen ser du att vi har en järnring där. Ja, precis. Alltså, det här gör vi på 4 arbetsdagar. Det gör jag. Men så att man är på grabbar i vår fysiska status. Ja. Vi gör det på en dag. Alltså. Ja, precis. Utan problem. Det är ju sådär, det är ju inte särskilt kul alltså, om man ska vara ärlig när man håller på. Alltså, det roliga är att bygga och riva ut. Och men just det här dygn 5-6 när man sitter klockan 4 på morgonen, det är ju sådär. Avvaka menar du? Avvaka, ja. Då kan man tänka sig att då skulle du gå runt i skogen. Och... när det brinner sen menar du? Ja. Då ska man vara där dygnet runt alltså? Dygnet runt. Alltså. Så då är ju någon av oss ligger ju i vakt va? Och sen har vi någon som är vaken. Då kollar man att det inte blir för varmt och börjar brinna. Ja. Så är det nu så att man har missat då att värme går ju lättast i vägen. Och det är ju ofta här någon gång första dygnet, då sticker ju värmen någonstans. Och då får man ju ett hål. Och då får man ta klubban och så får man slå sönder eller kväva eller ta bort elden. Och sen stoppar vi ner, har vi ju sågat vedspinnar som vi fyller hålet. Ja. På med ny granris och på med stubb igen. Och sen låter man det vara. What are you eating? I don't know what it's called. Basically some kind of pancake. Some sort of pancake with bacon and lingonberries on it, made over the coal fire. Made over the open fire. Yeah. So this one here is the one that my son helped building. And so this is a tiny version of basically one of these stacks where you make that charcoal. And this is mainly steam. You see here, it's dripping like crazy.
That's just all the liquid that comes out of this firewood. And this little stack here is gonna burn for about 2 days only, and it's gonna produce about half a cubic meter of charcoal. So that's awesome. I really want to build one at home on the farm. So I just thought this was such an incredible initiative from the school and this local organization that is kind of preserving this inheritance here, to just let the kids be part of this. It's fascinating to me, and I will definitely try this on the farm someday. How fun that would be. Hi. Hi, Danny. Are you enjoying yourself? You still have a little cold, don't you? Okay, guys, so that's it for today. I think you might have found this very, very interesting. Gives you an idea a little bit how the Swedish schools work here where we are. They do a lot of hands-on stuff like this, actually. It's really cool. And I'm fascinated by this. I would love to learn this art and do this at home someday. That would be a wonderful project for the Swedish Homestead channel. So thanks for watching, guys. Hope you enjoyed this. See you in the next video. Bye-bye.